Tjena mina vänner, jag står här just nu i ett spel som bara blir skummare och skummare, okej? Okay? Jag fattar inte riktigt vad som händer, så häng med här nu, okej? Okay? Här står en text där det står "This ground zero, step on the path to teleport to the first region", okej? Okay? Så vi ska gå på den här teleporten, så kommer vi till ett ställe, okej? Okay? Ser ni? Du är nu 100 000 stads iväg från början, så vi har teleporterat 100 000 stads. Okej, okay, det verkar som att det inte är någonting som har blivit skumt än i alla fall. Okej, okay, som ni kan se, vi ser ingenting runt oss. Så vi kan gå på, antar den gula här. Okej, okay, vi är nu 500 000 stads iväg från spanen. Fortfarande ingenting jätteskumt som börjar hända, eller? Jo, lite skumt är det. Ser ni? What? Min kropp börjar typ vibrera lite grann. Är inte det lite konstigt? Okej, okay. Vi kollar på nästa nu. Nu är vi 1 miljon stads ifrån. Oh my god, vad gör du för någonting? Ser ni den här personen som är på marken där? What? Och vad händer med mig? Vad är det som händer? Okej. Okay. Till och med ödlan ser väldigt konstigt ut. Okej, okay, så vad händer om vi går på den här gröna nu? Om vi teleporterar oss ytterligare en bit ifrån. Vi är nu 2 miljoner stads ifrån. Oh my god, det spelet blir verkligen konstigare och konstigare. Okej, okay, vi testar en gång till nu. Boom. Det är 50 miljoner ifrån. Start där vi är nu. Spelet buggar alltså ur sig. Jag tror att det här blir för att spelet inte riktigt kan hantera avstånden. Jag är inte riktigt säker. Så tror det här liksom är inbyggt i källkoden på något vis säkert. Det känns som det i alla fall. Okej, okay, min movement är nu broken. All right, ser ni? Jag kan inte riktigt röra mig. Så springer inte nästa. Vi är nu 10 miljoner stads ifrån hem. Oh my god. Okej, okay, jag kan knappt röra mig. What? Okej, okay, där ser man typ lite hur det ser ut. Okej, okay, vi går på nästa nu. Åh, jag kan inte röra mig så nu. Jag kan inte röra... What? Vad är det som händer? Okej, okay, vi är nu 20 miljoner ifrån. Boom. Nu är vi sjukt långt ifrån. Det ser ut som en Minecraft-gubbe nästan. Oh, vänta! Från den här vinkeln så ser det nästan helt okej ut. Vänta. Vi är nu 100 miljoner stads ifrån spawn. Things are bro... Okej, okay, okej. Okay, jag ser typ ingenting. Vi går vidare. Boom. Okej, okay, vi går vidare igen. Vi kör på bara nu. What? Vad är det som händer? Eller vänta nu. Jag sprang åt fel håll. Nej! Jag ramlade ner! Okej, okay, vi måste ju veta vad som händer i slutet. Och i samarbete med Komplett och HP så har jag fått testa deras nya HP Omen 16. Och den har en Intel Core i7 13620H-processor. Och det betyder att den är som en stationär dator, men man kan ta med den överallt. Och det är helt perfekt om du, precis som jag, vill kunna spela med en dator var som helst, när som helst och i princip hur som helst. Och tack vare HP:s alldeles nya förbättrade kylsystem så håller sig datorn sval även när jag maxar grafikinställningarna. Så om du skulle vilja ha en dator som funkar lika bra för gaming som att kolla på Netflix, eller varför inte båda samtidigt? Hä? Då är HP Omen 16 din nya bästis! Länk till HP Omen 16 hittar du självklart nere i infoboxen. Kan vi spana? Okej, okay, det kan vi. Okej, okay, vi går in här igen nu. Boom. Enkelt. Boom. Enkelt. Sen det blir skummare och skummare. Vi springer vidare bara. Här börjar det bli väldigt skumt. Du på den gula och så springer på den röda. Okej. Okay. Kan vi gå på något mer nu? Oh my god, okej! Okay. Jag blev teleporterad till ett nytt spel som heter Home. Welcome to SeaWheel. Vänta nu, är det här? Är det här? What? Okej, okay, vi går in här. Det verkar som att vi... Det är någon som bor här. Någon fisk eller någonting. Okej, okay, som lyssnar på... Fiskiga låtar, antar jag. Med hamburgare och grejer här i alla fall. What? Är det där en stor yxa som sitter där? Det där är läskigt. Vänta, det står någonting där. Saker jag måste göra. Fixa avloppet. Vad epic. Okej, okay, jag fattar ingenting. Vi går hit och undersöker lite mer. What? Kan vi gå igenom här? Just kan vi, okej. Okay. Fish motel. Okej, okay, det verkar som ett motell här. Tjena, hallå. Vad är det här på skumt ställe egentligen? What? Vem är du? Oh, vart är jag nu då? Okej, okay, det är helt mörkt här. Oh my god, tjena, vad gör du här? Hallå? Okej, okay. Varför är det en massa ansikten som kollar på mig här för? Jag tycker inte om det. Vänta, det är en annan person här. Vänta, är du snäll eller? Okej, okay, han verkar vara snäll. Han verkar bli lika förvirrad som jag är. Oh my god, kolla, om jag zoomar ut här. Ser ni den här handen som dyker upp här då? What? Vad är det för någonting? Vad är det som händer? Wow. All right.
påminn mig om att aldrig mer spela det här spelet. Då står det, come smile with me. Wow! Okej, okay, absolut, jag kan le, jag kan ta kul. Absolut, vi kan kolla på någon Roblox-video tillsammans eller någonting. Oh! Jag tror inte jag skulle ha gått in där. Jag utgår från att jag borde springa från dig, va? Eller? Spring står det, okej, okay, då springer vi. Wee, let's go! Jag springer från dig! Varför glitchar ljudet för? Jag vet inte riktigt varför ljudet glitchar. Jag antar att det är meningen för att det ska vara lite extra läskigt så här till Halloween. Okej, okay. Oh my god, vad står det där? Run, det är den jag ser där. Okej, okay, vi är ju snabbare än den där. Jag kan bajsa den i alla fall. Oh, det är bara massa text överallt nu. Det här spelet blir bara konstigare. Konstigare! Wow, okej, okay, jag tror vi skulle ner där. Kanske. Oh, en trapp ner. All right. Bra. Vi går ner. Oh, return to hub. Klarade vi av spelet? Vänta, det är en nyckel där tror jag. Okej, okay, vi hittade en nyckel. Woo! Oh my god! Oh, vänta. Där med röd dörr står det. Kan vi gå igenom den då? Oh, eftersom vi hade röd nyckel kom in genom röda dörren. Okej. Okay. Okej, okay, säger jag. Varför var det så tyst? Woo! Oh! Åh, oh, vem är du? Okej, okay, du är snäll, det är bra. Du går upp här. Vi går upp här tillsammans. Okej. Okay. All right. Vad är det här för någonting? Kan jag klicka där? Okej, okay, vi borde inte gå den här vägen tror jag. Vi går hitåt, vi går upp här. Bara bing, bara bong. Vad händer denna gång? What? Spelet blir bara konstigare och konstigare. Okej, okay, men vi ska upp här nu. Det är en liten obby. All right. Oh! Oh, du såg trevlig ut. Ska vi hoppa ner här kanske? Wee! Oh my god, vad händer? Oh, äntligen tillbaka till någonting som ser ut som normalt Roblox-spel i alla fall. Okej, okay, det här... Vad är det som händer här inne? Oh my god, är det där Jenna the Killer? Vänta, jag vill gå in här. Jag vill gå in här, kolla, vi har många ass och alla där kan bajsa det. What? Vad händer? De fightas där ute. Oh nej, vad hände med honom? Han verkar... Oh my god. Shrek ufade den här rackaren. Okej, okay, för att ta oss ur den här konstiga videon så antar jag att vi måste in här inne. Vi måste in här. Okej, okay, jag testar gå in här. Oh, okej. Okay. Hoppas ingen jagar mig nu. Okej, okay, det verkar lugnt. Jag kanske kan prata med dem. Det är kanske det jag ska göra. Ursäkta mig. Jag tycker att ni är lite väl brutala där uppe i hörnet. Kan ni inte vara snälla och bara vara vänner istället? Oh, jag har varit ufad av... Jag vet inte vem jag har varit ofad av. Rackars bananer. Det var en så konstig video mina vänner. Men vet ni vad? Det var ändå väldigt roligt. Och vet ni mer vad som är roligt? Den här videon som ni ser framför mig nu. Typ där någonstans. Eller här någonstans. Den är superrolig. Så klicka där. Så ses vi alldeles snart. Okej? Okay? Hej då!